Det är Oskar, jag tycker inte om det. Men som sagt, den där var en försök. Oh my god. Det var en Oskar. Ja, nu ja. Jesus, hur många svårt. När du ser på himlen där kan jag leva utan över himlen. Sommaren du lever i vårt land. Nu ska vi bara få sommaren. Nu jag tycker om sommaren. Men jag vet inte varför det är Oskar mitt. Det är jättejobbigt, jag fattar ingenting. Den är jättejobbig, men jag tänker inte. Den bara sommaren, den är bara jag. Jag har ingenting speciellt.